Det här blir bra. Det kör vi på. Ja. En Space X Spear. Jumpa Fiske. Se om det är någon torsk inne. Komsi. Ja, det är så fint så. Plums. Ja, funkar hur bra som helst. Jag provar efter kanten där. Nu kör vi. Hallå du! Coast T-tail, Jumpa Fiske. Så du var här nere? Ja. Fint.